Hej! Hej på er! Idag ska vi baka lite. Mm. Eller vi ska göra glass och baka. Jag tror inte vi har bakat här på kanalen förr. Alltså vi har ju lagat matvideos för länge sedan. Alltså då vi börjar med kanalen. Jag tror inte vi har bakat. Men jag vet att det finns personer som har vill se oss bak. Så idag kommer vi faktiskt att baka för första gången tror jag det. Så kanalen. Häng med till vårt kök! Nu är vi i köket. Mm, och det som vi ska baka idag är hemmagjord vaniljglass och vad heter den där kakan? Alltså det är mudcake med Baileys smak i. Och mudcaken har vi hittat i den här boken. Mm, Baileys mudcaken. Det är Roy Fares bok som heter Delicious. Mm, och det är en jättebra bok. Jag har några av honom och han bakar ju otroligt goda grejer och har otroligt fina böcker också. Mm. Så jag tror att vi börjar med vaniljglassen, för den tar längst. Alltså, jag tror inte att den tar så länge att göra, men den ska vara länge i frysen. Mm. Typ så fixar vi kakan under tiden kanske? Ja, vi har ingen glassmaskin, så vi kommer att göra det här receptet utan glassmaskin. Mm. Om man har glassmaskin så tror jag att det går snabbare och kanske enklare, men eftersom vi inte har det så kommer det ta längre tid. Mm. Sen så behöver man 3 deciliter vispgrädde. Jag kommer att använda resten till mudcaken. Och så behöver man 2 stycken ägg. 1/2 deciliter strösocker. Och vaniljpulver eller vaniljsocker. Grädden med smeten och när det är klart så häller vi ner allting i en bunke med lock på och så ställer vi in det i frysen ungefär 3-4 timmar. Okej, nu ska den här bunken med glass in i frysen för att bli till glass. Och vi kommer att ta ut den och röra om den ungefär 1 gång i timmen under de 2 första timmarna för att få bort iskristallerna som bildas annars. Så där, nu drar vi fram den här boken och börjar med den här Baileys mudcaken. Till den så behöver man mörk choklad, smör, vetemjöl, kakao, salt, vispgrädde, farinsocker,
vaniljsocker, bakpulver, matsoda, 3 ägg, Baileys såklart, strösocker och så ska vi koka kaffe. Så långt, så nu ska vi koka upp 1 deciliter Baileys och 1 deciliter grädde. I receptet står det att jag ska ha i 15 gram smör i den här smeten. Alltså hur mycket är 15 gram? Kom och se. Alltså här, 50 gram. 25 gram. Typ så där mycket bara. Det är ju ingenting. Hur mycket är det här? Vi kör så här. Nu ska vi täcka in den här bunken med plastfolie och så ska den stå typ 2 timmar i rumstemperatur. Så om vi lyckas med det här överhuvudtaget så återkommer vi sen om några timmar så fixar vi resten då. Ja, just ja. Nu har det gått typ 2 timmar sen vi satte den där chokladganachen, eller hur det uttalas, på att den får vila lite. Så nu kör vi igång ugnen och börjar med kakan, men det ska vara varmluftsugn och eftersom inte vi har det så lägger vi lite varmare temperatur på ugnen, tror jag. Det skulle vara 150 grader varmluft, så lägger vi typ 170 vanlig ugn. Så där tror jag vi kör.
Så där, nu var alla ingredienser i så här långt. Nu kommer det snart lite mjöl. Nu ska den här chokladblandningen till mudcaken stå och vila 5 minuter. Så nu kör vi vidare med nästa steg. Så där, nu var kakan i ugnen och nu får vi börja feja och diska och städa undan här. Ja, alltså det blir alltid lite stökigt, eller väldigt stökigt när man bakas. Vi har en hel del att städa undan. Men vi tänkte så här, vi ska nämligen på middag ikväll 5:00 till Jonas familj. Och vi kommer inte hinna göra kakan som klar här hemma, utan vi tar med den och så brer vi på ganachén där. För det är det som vi har kvar sedan när kakan är klar. Ja, men precis. Det blir lite tajt om tid för oss här idag, så det kommer precis ut ur ugnen innan vi åker på middag. Så jag tror att vi tar med den till mina föräldrar och lägger på ganachén där som sagt. Mm. Och så bjuder vi på den till efterrätt på vid middagen ikväll. Det tror jag blir riktigt toppen. Mm. Så vi kommer alltså byta kök om en stund om ni undrar varför det ser ut som vi är någon annanstans. Så... För vi är någon annanstans. Ja. Så ni får helt enkelt hänga med hem till mina föräldrar på middag och så filmar vi lite när vi äter kanske. Yep. Mm. 1 hour later. Later that same evening. God kväll. God kväll på er. Nu är vi hemma igen och vi är proppmätta som vanligt när vi har varit på middag till Jonas föräldrar. Mätta och nöjda är nog ordet. Mm, alltså den här kakan, ni vill säkert veta vad vi tyckte om den. Mm. Vad tyckte du? Alltså den var jättegod. Vi tog ju med den som sagt direkt ur ugnen, så den var lite så här små varm ännu när vi åt den till efterrätt. Så den var väldigt så här... nybakt. Alltså den var jättefluffig och den här glasyren eller ganachén, om man nu säger det, som var jättegod tyckte jag faktiskt. Fast jag inte annars är som jättestort fan av Baileys, så tyckte jag att det var jättegott. Men det blev ett gott extra intryck, ja, alltså, liksom extra krydda. Det kändes väldigt lyxig. Det tyckte Jonas mamma också, hon sa att den var
väldigt lyxig i smaken och sådär. Så jag tror nog att hela familjen gillar den faktiskt. Ja, och glassen. Alltså jag tyckte nästan glassen var ännu bättre. Den var så jäkla god och enkel att göra. Det var förvånansvärt gott med hemmagjord glass till. Ja, alltså egentligen så skulle man ju inte kombinera den här kakan med någonting. Eller i alla fall stod det inte i receptet att man skulle som ha glass eller grädde till. Men vi tänkte att vi vill både göra glass och en kaka. Och de passar perfekt ihop tycker jag. Mm. Och vi lyxar ju till den ännu med lite sån här pudersocker och lite strössel på också. Det syndes kanske inte, men... Nej, men som en kul grej bara. Mm. Nej, men som kort sagt, jättegott och jag är nöjd. Och det var jättekul att baka en kaka och göra hemlagad glass. Mm. Jag är riktigt nöjd med dagen. Hoppas ni gillar att se när vi bakar kanske för första gången på den här kanalen. Alltså vi har ju tänkt göra fler matvideos framöver och kanske bakvideos också om ni gillar det. Mm. Jag tycker det är jättekul att spela in. Det var en sån här gråmulen dag igen, så det passar jättebra att vi ägnar den här dagen åt att vara inne och baka. Ja, helt perfekt. Mm. Men jag tror vi tar och avslutar den här videon här. Mm. Kastar oss i soffan och kollar lite YouTube kanske. Mm. Så ska ni ha en riktigt trevlig dag eller kväll när vi nu lägger upp den här videon. Och glöm inte att gilla och prenumerera och kommentera om ni har någonting ni vill berätta för oss. Mm. Så ses vi om några dagar igen. Ha det bäst. Hej då. Hej då.